Ja, när ni hör den här låten så vet ni precis vem som är min nästa gäst. Lyssna här. Ja, här tycker ju vi allihopa att det är minst lika mycket kanske mer du som är den här låten. Okej. Okay. Välkommen hit. Tack så mycket. Kristina Paro som också idag är en hyllad mellostjärna. Ja, tack. Ja, du gick inte vidare. Nej. Men kanske inte gör något. Du har stått på Sveriges största scen här. Ja, och jag är ju här ändå. Ja, du är här hos mig. Det är så bra. Ja. Men du har en låt som vi ska höra två låtar. Ja. Dels det bidrag som du framförde, men också en låt som betyder oerhört mycket för dig. Ja. Och som du inte har sjungit så många gånger. Nej, aldrig offentligt större än för någon klass någon gång när jag skrev. Så att det här är premiär faktiskt. Det här är premiär. Det ska bli så häftigt. Ja. Och det handlar om ditt liv och dina funderingar hur det är att vara adopterad. Ja, det är som ett brev skrivet direkt till min adoptivmor. Mm. Mm. Och jag tänker att det är bra att höra din berättelse först, så lyssnar man nog ännu mer på texten till den här låten. Men berätta hur dina funderingar har sett ut, för du kom som väldigt liten hit från... Colombia. Colombia. Kom jag från. Hur gammal var du när du kom hit som bebis? Jag var 5 månader och jag kommer från en stad som heter Cali i Colombia och ett barnhem som heter Chiquitines. Så min mamma var och hämtade mig där. Mm. Och det har ju varit fantastiskt. Jag har haft turen att hamna i en väldigt, väldigt kärleksfylld familj. Mm. Som förstod tidigt också din musikaliska begåvning. För du har gått till musikskolor och alla som finns nästan har gått. Ja, det finns nog många, hoppas jag. Men jag har pluggat mycket musik och det var väl tack vare att mina föräldrar såg det, som sagt. Ja, alla tonåringar, och det var väl främst då som det började liksom, det blev viktigt för mig att förstå vem jag var. Och det gällde ju alla mina vänner, oavsett om de var adopterade eller inte. Mm. Man började fundera på vad man ska bli, och om man ska veta vad man ska bli måste man ju veta vem man är, vad man vill. Mina föräldrar var också väldigt bra på att prata om adoptionen med mig. Amparo, det är till exempel, det är mitt första namn egentligen. Det betyder beskydda mig. Och det fick jag från min biologiska mamma, Zoraida. Så det har jag ju behållit. Men sen har jag fått Kristin från mina svenska föräldrar. Så Kristin Amparo är liksom mitt artistnamn. Så de där funderingarna var hela tiden, hur var det egentligen? Vad hade hänt om jag inte hade blivit adopterad? Kom jag ifrån? Är det sådana där för att hitta din identitet? Absolut sådana tankar och... Nej, men det är just det här när man, alltså, att inte kunna spegla sig i sina föräldrar. Man kan ju göra det, men jag ser ju inte ut som min mamma här. Du förlorade din pappa i cancer. Mm, du var 11. Känslig ålder. Ja, det var jobbigt också. Men det som är så bra är att jag lever på mina barndomsminnen. Mm. Alltså det är det vackraste jag har. Mm. Så att även om det var en mörk tid så... har jag liksom lyckats bevara det som... Fast de där tankarna kanske börjar då mycket när man hamnar i sån här sorg och kris och det bubblar upp saker. Det var ju så, det är ju en separation att adopteras iväg från sitt, inte bara sin familj och blodsband utan hela sitt land, den kulturen som man kommer ifrån. Och sen så kom man till Sverige och... här, då hittade jag då en trygghet och sen så togs den bort igen. Ja. Så det var jättejobbigt. Men du, man kan väl säga att det är ett foto som får en stor betydelse i ditt liv. Berätta om det där fotot. Nej, men jag hade fått med mig ett foto på min mamma då, Zoraida. Och min storebror, för jag har en bror i Colombia som bara är 1 år äldre än mig. Och vi är också väldigt lika. Och de här fotografierna var liksom det som jag fick med mig till mitt nya hem. Och då mitt namn, Amparo. Och de har ju liksom haft hela livet och ändå
wow, jag har fantiserat. Jag har tänkt att hon är en drottning med blå klänning som en dag kommer vi mötas och så blir jag prinsessa. Det har varit väldigt mycket sånt. Faktiskt. Men din mamma får också syn på ett foto i en tidning. Är det så? Du tänkte på det fotot. Ja, jag tänkte på den bilden som blir faktiskt början till att just det. Nej, men det var ju så att min biologiska mamma, hon hade gått varje år i 14 år med information till barnhemmet om var hon befann sig. Det är ju så att i fattigare områden runt i världen så kan man inte alltid bo kvar på grund av mögel. Det kan vara krig, det kan vara vad det än är, mögel och krig. Men det kan verkligen vara vad som helst som gör att man flyttar väldigt mycket om man inte har pengar helt enkelt. Så att hon hade en relation, som en bra relation med barnhemmet. Mm. De trodde på henne, alltså hon hade en trovärdighet i att hon kom varje år ifall jag hade letat efter henne. Men sen så var det så att Chiquitines, som barnhemmet heter, hennes Carmen var föreståndare, kom till Sverige och jag träffade henne. Mm. Och vi fotades. Jag satt i hennes knä. Och det var typ så här, jag var för gammal för det. Jag ville inte riktigt göra det. Jag bara, nej. Men så gjorde jag det och det var tur. För att det fotot publicerades sen i Colombia. Uh-huh. Och det var där min mamma såg mig. Hon tittade i en tidning och bara, ja men där är min dotter. För hon såg ut så, hon kände igen sig själv. Vi är så otroligt lika. Så det var ju tog hon kontakt med dig då? Ja, men då kontaktade hon ju barnhemmet. Mm. Och eftersom de redan kände henne, att hon var så dedikerad, så, för annars är jag inte säker ens på att det är lagligt. Jag är inte säker på det. Nej. Men då var de förstod att så här, hon hade så många brev. Alltså jag har fått så mycket brev. Mm. Hon har skrivit liksom, så fort hon liksom lärde sig att skriva, som hon gjorde ganska sent. Så började hon skriva och jag fick massa teckningar från min bror. Och... Du måste ju ha undrat då, varför lämnade hon bort dig? Det är väl det som ett barn undrar, är det inte så? Jag vet, alltså, det är väldigt viktigt att poängtera att det här är bara en historia, ett livsöde. Mm. Och att det kan vara lätt att man tänker att alla adopterade är så här, eller alla invandrare är så här, eller alla svenskar är så här. Nej, det är, din historia. Ja, och att... Jag tror att alla barn och alla människor funderar på var vi kommer ifrån. Mm. Det är mycket större än bara min mamma. Vad är meningen med liv? Vad gör vi på den här jorden? Mm. Hur kan man förändra den till någonting bättre? Men jag tänker också att du måste ha undrat varför just hon hade din bror. Ja. Som var ett år äldre, men inte dig. Ja, men framförallt att formulera det. Mm. Alltså, för jag har känt en extrem sorg. Ett jättestort mörker, verkligen. Som har ätit på mig. För att hur ska man kunna hantera allting som världen ser ut? Alltså, allt mörker som är, krig och hur folk sviker varandra och ljuger. Och allt det här, om man inte har en stabil grund. Mm. Alltså, var är mina rötter? Vad händer? Mm. Varför blev mitt livsöde så här? Vad skrev din mamma till dig och förklarade? Men det var först när vi sågs egentligen, som när jag mötte henne. När vi träffades, det var då hon sa hur det var, liksom, varför, och hon bad om förlåtelse. Men i breven så var det mest bara att hon skrev allt möjligt. Alltså så här, hur mycket hon älskar mig. Och det var också väldigt svårt att hantera. Mm. För jag blev så här, nej men du känner inte ens mig. Nej. Sen så när vi har mött, jag har ju fått jobb. Du måste berätta, för att stoppa det där. Hur var det första mötet? Oj, alltså det var ju så stort. Och jag vet inte. Och märkligt. Fantastiskt. Ja. Fantastiskt och hemskt och läskigt och jättebra. Vad var det, att det var fantastiskt, det kan man förstå. Vad var det som var hemskt? Ja, men för att jag visste inte, okej, nu sitter jag här. Det här är bara att åka till sitt barnhem. Bara att åka tillbaka till sina rötter är ju stort. Mm. Nu sitter jag här. Min mamma, Inga-Lill, sitter bredvid mig. Min bror är här. Okej, bra. Snart kommer min biologiska mamma. Hon kommer verkligen komma in. Jag vet inte om hon åker rullstol. Jag vet inte om vi är lika. Jag vet ingenting. Jag vet inte om hon är snäll. Jag vet inte om hon kommer... be mig om pengar. Mm. Jag vet inte om hon kommer säga förlåt. Jag vet ingenting. Jag vet att jag kommer säga allt det här. Jag hade så många grejer. Så jag bara, det här ska svara. Alltså frustration. Och den här låten som ni ska få höra, som heter Deep Wounds Bleed. Den är liksom, den hade jag också med mig på CD-skiva. Bara, hon ska höra den här. Fast jag visste att hon kunde inte engelska. Men bara, hon ska lyssna. Men sen var det så. Jag är ganska stark i min framtoning. Det kommer många hålla med om när jag ser det här. Men... Hon är starkare. Så när hon kliver in i rummet, hon in, bara, vad okay, händer med dig då? Wow, jag är en liten katt om man jämför med henne. Hon är Leonina. Hon har krigat alltså, i sitt liv. Hon har ärr i ansiktet. Vi är lika med hon.
Vi är ju blandning. Jag är en blandning av... jag vet inte ens hur man säger det här för att det ska vara korrekt. Men jag är i alla fall en blandning av en massa folkslag. Och det är hon med. Och det syns... Men hon var lik dig, va? Vi är jättelika. Uh-huh. Men just den här grejen att hon har liksom ur... Hon är kvar, hon är fortfarande rotad i sitt land. En krigare. Och, ja, men hon är det. Och det är fattigdom, mycket som... Hon var väldigt ung. Mm. Hon var ung, hon jobbade varannan. En gång i månaden sålde hon nagellack på en marknad. Det var det. Det är ingenting, det är inga pengar. Nej. Det är inga pengar. Så kommer hon då fram och du har alla de där grejerna du ska fråga henne. Och du, det låter som du var lite arg också. Ja, men jag var jättearg och jätterädd. Vad hände då? Men då så, först bara när hon kommer in så är det så här, okej, det här är så konstigt. Men sen så sätter hon sig vid min mamma och sen så tar de varandras händer och så säger hon så här, det är en tolk med också. Säger hon så här, tack för att du har tagit hand om min dotter. Mm. Och då säger min mamma, tack för att jag har fått ta hand om din dotter. Och det var ju hur fint som helst. Men också så här, nej vänta nu, vem är jag i det här? Ja, jag då? Alltså, vem är jag? Eller vadå? Varför håller ni på med? Tyckte du om din mamma? Jag tyckte hon var jättesnygg. Vi var ju likadana. Nej, men jag tyckte hon är jättehäftig. Jag hann inte säga någonting, för hon sa allting. Jaha. Hon hann före dig, hon är lik dig där också. Hon är bättre. Men du, vad hände sen? Har ni fått en bra kontakt? Har det blivit en grund för dig att stå på, eller? Det har sått ett frö som gör att jag kommer kunna ha en stabil grund. Jag är vill så himla gärna skaffa egen familj. Jag vill ha 5 barn. Mm. Jag vill att det ska vara så mycket kärlek och man ska ta hand om varandra. Men jag tänker också på din svenska mamma, eller det som du kallar din mamma. Mm. Hon har så stort hjärta som kunde släppa in allt det här. Man kan tänka sig att hon det är blir så bra. Ja. Alltså hon är bäst. Att hon tillät dig att göra den här processen. Absolut. Men hon har ju sett också. Det är hon. Hade inte hon varit med. Alltså dels så sponsrade hon ju resan. Det är dyrt att åka till Colombia. Mm. Det är inte självklart att man kan göra det. Mm. Hon hjälpte mig med det första gången när vi var tillbaka och sökte mina rötter. Men sen så har hon ju också... jag ville ju inte till slut för att jag blev så nervös. Så utan henne skulle inte det här ha hänt. Så jag är väldigt tacksam för det. Du har fått en bror också. Ja, en extra bror. Jag har ju många. Ja, det är många. Men du har fått en colombiansk bror. Ja. Och det är det finaste. Ja, för honom har du mycket kontakt med. Ja, vi har mer kontakt. Mm. Jag har kontakt med båda, men det är svårt att... min kamp är ju att jag är Kristin Amparo och att det ska bli ett. Mm. Det är min kamp här. Sen har jag massa saker som jag vill uträtta. Jag vill bara sjunga, sprida kärlek, prata med ungdomar, peppa folk. Mm. Men min det svåra för mig är att jag måste hitta mina egna rötter. Mm. För att kunna också kanske hjälpa andra som du säger nu. Precis. Men det här såret då som du ska sjunga om, är det mindre nu? Ja. Det är det. Det är därför jag kan sjunga den här låten idag, för att du kunde inte det för. Nej, men för att jag vet att man kan bli hel. Ja. Jag vill inte sprida någon oro, jag vill sprida kärlek. Mm. Så den här är jättesorg, den här låten, men det är med värme. Mm. Du har velat komma hit och till mig och berätta. Ja. Jag fick det. Ja, du fick det. Hur tänkte du att när du skulle jag komma till mig? Jag tänkte att när jag skrev den här låten, det var länge sedan. Den har hängt med mig väldigt, väldigt många år. Jag har gråtit ut den, skrikit ut den. Jag har verkligen en terapi. Och då tänkte jag så här, var kan jag spela den här låten där jag får spela låten och prata om det? Vem lyssnar? Vad kan vara? Och då så tänkte jag... på dig. Och det sa jag. Jag skrev det när ni frågade. Jag bara, åh, det är min dröm. Så här. Ja, vad fantastiskt att du kommer hit och berättar, tycker jag. Ja, tack. Vad tycker du? Det är ju många som, om vi tar just adoption, där man också funderar väldigt mycket på vad var anledningen till det här. Och man kan ju, som du, har haft ett väldigt bra hem i Sverige och växt upp. Men det andra finns där hela tiden. Mm. Vad är lärdomen av det här? Att det är bra att söka sina rötter, att... Jag tror att det är bra att söka där man har ont. Alltså även om nu för mitt fall var det mina rötter, men någon annan kanske det är något helt annat. Mm. Men jag tror att det är viktigt att vi vågar jobba med oss själva. Alltså verkligen jobba. Det har tagit så lång tid. Jag fyller snart 32. Mm. Nu är jag lycklig. Och det har tagit så mycket tårar och slit. Liksom. Mm. Det är så värt det. För att då kan man se alla andra. Mm. Du är en annan person idag. Låter det så? Ja. Mm. Men jag och så gäller det att få ihop de där två delarna. Det är ju fantastiskt att ditt namn är så svenskt. Ja. Och så har du Amparo med också. Ja, det är viktigt. Så det blir balans. Mm.
Du, den här skivan fick jag in. Ja. See You. I See You. I See You. Och den är EP. Ja, och den är det som du har gjort nu nyligen, det senaste. Ja, ja, precis. Och det kommer ett fullängdsalbum inom kort. Kort innan du ska gå upp här och berätta, faktiskt berätta får man säga, när du ska sjunga din historia genom musiken som är ditt uttryckssätt. Mm. Hur var det att vara med i Mello då? Fantastiskt. Ja. Det var också en dröm. Ja. Jag har lärt mig så mycket. Ja. Jag är så tacksam. Tack för det. Mm. Mm. Och det betyder ju ofta mycket att man har varit där och får nya grupper som kommer se dig. Och många nya Facebook-vänner. Det som jag märkte du direkt. Ja, ja, och du kommer få ännu fler nu. När man förstår ditt budskap i den här låten faktiskt. Mm. Du har med dig ett gäng som jag vet är viktigt för dig. Ja. Musiker. Musiker är bäst. Ja. Ska du berätta vilka som kommer att ackompanjera dig här? Erik Söderlind sitter här. Vi kommer här. Se dem strax. Ja. Och Jan Runefelt. Ja. Men först Erik. Först Erik på gitarr, va? Ja, för det här är en lågmäld. Ja. Mer som en ballad där din röst kommer till sin rätt allra bäst tycker jag. Du, tack. Varsågod och gå på min scen. Och vi ska väl säga det att på slutet så sjunger du det bidrag som du hade med i Mello. Ja. Det ska också bli kul. Ja. Men först den här låten som är så viktig för dig och det är första gången som du sjunger den offentligt. Ja, Deep Wounds Bleed. Jag är väldigt smickrad. Ja. Varsågod, tack så ta plats. Tack. Picture of you when my brother was all I got with me to my new home. This marked me and time have shown me that I always be alone inside, and even if I learn to I'm always running to hide from myself. The way you left me, you made me bleed, and my wounds they won't heal. Since you found me, and in your letters you wrote to me, you were sorry you had abandoned me. Then you wrote to me that you love me, but you should know that it scares me. You should know you have made me cry. I've cried for you to dry my eyes. I've cried for you to hold me tight, for you to sing your lullaby for me. The way you left me, my wounds they won't heal. I don't know if this is the beginning or the end of our relationship, but I know you made me cry a million tears. I cried for you to dry my eyes, I cried for you to hold me tight, I cried for you to sing
My wounds will heal.